Skolverket har statistik som säger att ungefär 50 000 elever utsätts för kränkningar i skolan på sån upprepad basis att man kan klassa det som mobbning. Klassar mobbning som upprepade kränkningar, någonting som sker flera gånger under en längre tid. Jag tycker att mobbning är vad som helst som kan göra, ja, vad den som blir mobbad klassar det som. Om en person anser att den har blivit mobbad, då har den blivit mobbad. För den har ju tydligen tagit illa upp. Det jag anser vad mobbning är när man fryser ut en person eller får en annan person att må dåligt eller utsätter någon annan för obehag, eller inte obehag, men att man får någon annan att må dåligt. Men alltså kan man säga att om du är utsatt av antingen fysisk eller psykisk mobbning under ett antal dagar, det skulle jag kalla mobbning. Mm. Alltså om det pågår en tid. Men det finns ju dagar där man är elak mot någon, men det betyder inte riktigt att det är mobbning. Så jag tycker det måste pågå i alla fall ett antal dagar. Skolverket har statistik som säger att ungefär 50 000 elever utsätts för kränkningar i skolan på sån upprepad basis att man kan klassa det som mobbning. Vi på Friends gör ju också olika former av kartläggningar och våra siffror på de skolor som vi jobbar med visar att ungefär var femte elev har blivit utsatt av en annan elev under det senaste året. Och enligt, för Skolverket har ju en fortlöpande statistik på det här och den statistiken har varit ganska stabil sedan början på 90-talet. Så den ligger på en ganska konstant nivå. Jag gick i en skola där vi jobbade mot mobbning, eller vi hade friends, kamrater, så här, stödkamrater, men det förekom alltid mobbning lite här och där i min skola. Både för att folk frös ut, men mycket för att det var väldigt så här starka popularitet och de som inte var lika populära. Och det gjorde att de som hade mer popularitet i skolan alltid, eller oftast fick de andra må dåligt eller utnyttjade sin makt i skolan. Och det gjorde att det inte var så många som ingrep eller gjorde någonting åt mobbningen för att man alltid kanske var rädd att själv bli utsatt. Jag skulle säga att det är ganska lite mobbning på min skola. Det är framförallt mycket som jag nog inte märker. Men även saker som att, alltså man kan ju även, det behöver inte vara vad någon har gjort mot någon eller vad någon har sagt till någon. Utan det kan ju även vara vad någon inte gjort eller inte sagt till någon. Friends arbetar mot mobbning på många olika sätt. Dels, det vi gör främst är just att vi utbildar vuxna inom skola, inom förskola och inom idrottsföreningar. Därför att det är alltid de vuxnas ansvar att stoppa kränkningar och mobbning. Sen träffar vi också väldigt mycket barn och ungdomar, både inom skola och idrottsföreningar också, just för att peppa dem att de själva kan göra en skillnad också, att de kan vara det här positiva exemplet, den som hejar på alla i sin klass till exempel och ser alla på sin träning och sådana saker. Och sen vi utbildar ju även föräldrar på skolor och inom förskolan och idrottsföreningar också, just därför att också
föräldrar har också ett stort ansvar i vad man säger hemma till exempel och sånt. Kan ju också leda till att andra barn blir utsatta av dina barn när de kommer till skolan därför att du har värderingar som du har färgat av på dina barn. Sen en annan sak som Friends gör också, det är just också att vi vill ju också alltid skapa en debatt och skapa en opinion i de här frågorna. Just varför det här också är så viktigt att jobba för, eller jobba mot. Och det gör vi ju genom att skapa och ha reklamfilmer till exempel där vi får upp frågan på agendan, så här, vi skriver debattartiklar och så vidare också. Och så har vi också att vi släpper ju också 2 rapporter varje år. Dels så släpper vi en Friends-rapport i samband med skolstart varje år. Den bygger på den kartläggningstjänst som vi har. En sammanställning av alla skolor som har gjort den enkäten under året. Så den bygger på ett elevunderlag på ungefär 36 000 elever. Och sen släpper vi också en nätrapport på våren varje år och handlar mer om kränkningar som sker på nätet också. Och vi har också släppt en rapport från idrottsvärlden här för 2 veckor sedan också, som också skapade en stor debatt i media. Just för att veckafrågan är ju något som vi jobbar väldigt mycket. Nej, men jag hoppas att alla känner till vilka som är Friends eller kamratstödjer. Elak mot någon. Men det är liksom inte riktigt så att man egentligen menar att man skulle vara elak. Man kanske bara sa någonting och så liksom... Mm. Ja. Men jag tror inte jag har mobbat någon, det skulle jag inte säga. Nej. Inte med avsikt så. Nej. Det har varit mer en dålig kommentar. Ja, men det har jag sagt. Ja. Samma här för mig. Alltså, jag har ju också varit elak mot folk, men jag har liksom aldrig varit med avsikt. Liksom, av, nej, utan av... det är bara... Ja, liksom, ja, man vill ju liksom inte vara elak liksom. Nej, exakt. Så det är ibland så är det. Mm. Jag skulle aldrig säga att jag har mobbat någon, för jag har aldrig upplevt det som det är, och det har aldrig varit med mening. Jag var väldigt stor i munnen, tog mycket plats i skolan, och jag kan nog tänka mig att vissa saker vi har sagt kan ha sårat folk och klassas som mobbning, men jag var alltid lite blyg, så jag tror inte jag har mobbat någon. Jag tror inte jag skulle riktigt veta om jag hade gjort det. Men jag vet såklart att jag har varit ibland känt att jag definitivt gjort någon ledsen. Sen är frågan om de har klassat det som mobbning eller inte. Det är svårt att sätta en stor stämpel där det står mobbning. Självklart är det en massa olika faktorer som spelar in. I grund och botten så handlar det ändå om att det finns en otrygghet i klassen eller i gruppen. Och därför är det också väldigt viktigt att när man börjar en ny klass till exempel, när man börjar högstadiet eller börjar gymnasiet, att man gör bra saker för att man ska i klassen ska lära känna varandra och bli trygga med varandra. Och görs inte det, då ökar ju också risken till att blir en otrygg stämning, och blir en otrygg stämning så finns det också en ökad risk att kränkningar sker. Men sen gäller det också att man tittar även på fler nivåer. Många skolor tittar ju enbart på en individnivå när det händer, att det är den som blir utsatt därför att det här och det här, eller att den som utsätter någon därför att det kan vara hemförhållanden eller vad som helst. Men just också att man ser även till en gruppnivå, liksom, vad det som händer i klassen. Finns det olika normer i klassen kring hur man ska vara till exempel, eller vilka fritidsintressen man ska ha och sånt. Sen får man också se till en större organisationsperspektiv, liksom, just, ja, men vad är det som händer på skolan,
hur trygg är personalen till exempel på skolan? För är det som så att det är täta rektorsbyten till exempel, då kommer det också stor fokus hos personalen på skolan och läggas liksom på att det är väldigt rörigt att jobba på skolan. Vilket gör att personalen blir väldigt otrygga i sitt arbete, och om personalen också är otrygg i det de ska göra, så kommer också eleverna att bli otrygga. Och då ökar också risken för att det sker kränkningar. Sen får man också se på ännu större perspektiv, mer samhällsnivå, just när man ser just kring skollagen och läroplaner och normer som finns i samhället i stort till exempel också. Hur de också kan påverka hur stämningen blir i skolan och också öka risken för kränkningar. Jag tror att den främsta orsaken till att man mobbar är att få passa in. Ja, och ett sätt är att försöka mobbas, kränka personer. Vilket är ju... För att bevisa liksom att man är tuffare än de andra. Exakt. Ja. Försöka bevisa för de andra att tja, jag är cool. Jag kan kränka en annan som inte gör någonting emot dem. Precis. Fast det är egentligen tvärt emot cool. Mobbning kan bero på flera saker. Den kan bygga upp ens egen personlighet. Övertala sig själv om att man är någonting. Jag tror att det handlar väldigt mycket om en rädsla. Man ser att det händer. Som elev till exempel så kanske du ser att någon annan i din klass blir utsatt. Men att du kanske många gånger är rädd för att säga ifrån själv. Därför att man kan vara rädd för att själv bli utsatt i så fall. Om man säger jag ifrån så kanske de ger sig på mig istället till exempel. Eller att man kanske är rädd för att de blir taskiga mot mig om jag säger till en vuxen till exempel. Så dels att man vågar säga ifrån om man tycker att någonting inte är rätt. Och sen också att alla själva tänker på hur man är, just det, att själv vara en positiv förebild också. Att jag som vuxen till exempel i skolan ser alla mina kollegor till exempel, och så är ju jag, då blir jag en bra förebild för mina elever till exempel. Men sen även samhället i stort, att man är schysst mot varandra också. Och vi ser ju också just kränkningar som sker på nätet är också väldigt vanligt. Och går man in och läser kommentarsfälten i en kvällstidning på nätet till exempel, så är det vuxna som kränker varandra hejvilt. Och när de vuxna gör så godkänner det också på sätt och vis att ungdomar har skrivit taskiga saker till varandra på nätet. Jag tror att det är just i högstadiet är man väldigt osäker, och man är i en ålder där man... Jag skulle, generellt sett är väldigt bekräftelse att man vill ta mycket plats och det ska vara så här, men vill passa in. Men så jag ser det väldigt svårt att hitta en ultimat lösning till gymnasiet eller högstadietiden. Men det man ska göra liksom ett steg på vägen är som att man har stödgrupper, kamrat och samarbete med friends, och att det finns alltid någon att vända sig till om man upplever mobbning på sin skola. Sen också en viktig del är att man inte ska känna sig rädd för att vända sig till någon lärare, någon kamrat eller någon som jobbar mot mobbning i skolan. För det är det enda sättet att få stopp på det. Och det är det jag upplever för att ingen vågade göra i den skolan jag gick sig ifrån. Men jag tycker att om man ser någon bli mobbad, jag tycker inte man ska vara feg och liksom försöka liksom stå och gå bort det. Jag tycker man ska agera och så här, eller stå upp för den personen och kanske så här försöka få dem att bara gå därifrån. Det är inte alla som vågar göra det heller. Nej, men det är ju det är såklart inte läskigt att göra det. Mm. Ja. Alltså, jag tror att folk måste förstå liksom vad det kan leda till. Man ska såklart reagera, och det önskar jag att jag själv gjorde. Och det önskar jag att jag själv borde göra mer.
Jag har inte agerat särskilt mycket under högstadietiden nu för att motverka mobbningen. Vilket jag verkligen ångrar nu när man tänker tillbaka. Men jag tror att det var väldigt svårt att agera i den skolan jag gick, för den var väldigt stor. Och som jag sa innan, tror jag att det var väldigt mycket att de som gjorde det, de hade makt, de visste att de kunde göra och ingen vågade säga ifrån. Den bästa åtgärden, det finns ju massa bra åtgärder, men det absolut viktigaste är ju att alla elever känner att de är trygga i sin skola och att de också kan prata med en vuxen på skolan om någonting händer och att den vuxne då också agerar och gör någonting för att det ska bli bättre. Det är väl det som är det absolut viktigaste. Konsekvenser för den som blir utsatt för mobbning, nu pratar man ju ganska ofta om redan i skolan som sådana direkta konsekvenser. Ganska mycket just att det är en ökad frånvaro från skolan, att man inte vill gå. Kan vara en ökad frånvaro från vissa lektioner, det kan vara ont i magen, att man inte vill gå. Och det här i sin tur kan ju också leda då till att den är ökad frånvaro också leder till lägre betyg. Och på så sätt så kan det ju också ge väldigt långa följder just när man ska läsa vidare, när man ska söka in på gymnasiet. Men sen främst också just det, att många som blir utsatta för mobbning också får väldigt svårt att lita på andra. Dels lita på andra, att man tänker att ja, men varför kommer de här att vara snälla mot mig när ingen har varit snäll mot mig tidigare. Och också en känsla av att man inte kan lita på de vuxna på skolan. Att man upplever att de inte gör någonting. Konsekvenser för den som utsätter någon annan är ju också väldigt svårt att säga. Det hänger ju också ihop just med varför man utsätter någon. Och det här handlar ju också mycket om en otrygghet hos den som utsätter. Men det finns ju också siffror som visar på att en väldigt stor andel av dem som sitter i svenska fängelser och på andra former av anstalter väldigt många gånger har varit någon som har utsatt andra när de unga gick i skolan. Så just det här, att jobba bra förebyggande mot mobbning är ju väldigt stora samhällsvinster just. Både mot, dels personliga mot både den som utsätter och den som blir utsatt, men även mer för samhället stort. Folk som skriker taskiga ord när man går i korridorerna. Det kunde vara allt från fjortis till emo och man stack ut från normerna. Sen under vintertiden var väl den värsta tiden för alla som kände sig utanför. För då var det de alla coola som skulle dra ut folk och mula med snö. Det var en gång i min skola då det kom in några killar och slog ner några under lektionstid. Och det är så sjukt om man tänker efter hur det kan hända, men läraren var inte inne i rummet. Det kan finnas stötande bilder som det har varit mycket om nu. Till exempel, det har varit mycket om några flickor som börjar bråka och sen hade en av dem lagt ut en bild på den andra naken på internet. Och det försvinner ju ganska fort såklart från sociala medier, men det snappas ju på andra delar av internet. Jag har definitivt blivit diskriminerad eller stött. Sen ibland, alltså jag skulle anse att jag har blivit mobbad av alla möjliga människor. Det kan ju lika gärna vara en arg ordningsvakt eller någon främmande civil människa som kan ha varit elak mot sig på tunnelbanan eller så. Men även också i närmare kretsar. Till darkness all we see. Darkness all.
Jag ser väldigt stor skillnad på mobbning i gymnasiet och högstadiet. Då det känns som att i alla fall i min skola i gymnasiet, att det är väldigt mycket mer, att man har en mer mognadsgrad, att alla i gymnasiet släpper in alla. Självklart så kan man ju det även uppkomma utanförskap i gymnasiet, och att man kan känna en känsla att man känner sig utanför och så, men jag har aldrig upplevt på samma sätt mobbning och fysisk våld i gymnasiet som jag gjorde i högstadiet. Dels som jag sa, Skolverket gör ju fortlöpande undersökningar också, och de lyfter att ungefär 50 000 elever blir utsatta. Sen gör ju vi också våra egna undersökningar och rapporter, och vi har också en kartläggningstjänst som många skolor tar in. Främst för att skolan ska få en bild på hur det ser ut med kränkningar hos dem, för då har all personal svarat på den här enkäten, och också alla elever från årskurs 3 uppåt. Och då får eleverna svara på just hur stor förekomsten av kränkningar är, om man känner sig trygg i skolan, om man känner att man är delaktig i trygghetsarbetet på skolan, om det är olika platser man känner sig mer eller mindre trygg på och så vidare också. Och det här resultatet presenterar vi för varje skola enskilt, men vi samlar också in alla de där enkäterna och ställer samman till den här Friends-rapporten. Så till den här så är det 36 000 elever som har svarat, både inom eller från årskurs 3 och uppåt, plus även personal. Och statistik vi kan säga från den, det är väl just det att ungefär var femte elev har blivit utsatt av någon annan på skolan, eller en annan elev under det senaste året. Den lyfter också att 7% har blivit kränkt av någon i personalen på skolan. Det är också väldigt, väldigt många. Det kan vara lärare till exempel som behandlar elever olika och som gör att elever kan bli kränkta. Vi har också statistik här på att 9% av alla elever också varit med om att en bild eller en film har spridits om dem på nätet mot deras egen vilja också. Och också just att 30% av eleverna också känner att de inte har någon vuxen att prata med om de skulle bli utsatta på nätet. Motsvarande siffror för kränkningar som sker på skolan är lite olika beroende på ålder, men ungefär mellan 85% och 90% pratar med en vuxen på skolan om de blir utsatta för en kränkning på skolan. Men just att siffran är så oerhört låg när det gäller kränkningar på nätet är ju verkligen bara ett bevis på att skolan måste prata mer om nätfrågor. Och annan statistik också bygger ju också på vart på skolan man känner sig otrygg. Det är väldigt många elever som känner sig otrygga på toaletterna på skolor. Rädsla för att någon ska öppna dörren utifrån, eller att man känner sig otrygg på grund av att det är ofräscht eller att det är klotter och så vidare. Och sen omklädningsrummen ses också väldigt ofta som otrygga platser. Och där är också en plats på skolan där det är många elever och väldigt få vuxna. Och där man också är i ett utlämnat läge när man ska byta om inför andra klasser.